Hej, mitt namn är Victoria och jag driver företaget Byveterinär i Storfors AB. Jag är beteendeveterinär till katt och hund. Tidigare har jag jobbat med olika slags djur i 10 år, men nu har jag fastnat för beteendemedicin som går att jämföra liksom med psykiatriker, fast till djur. För mig brukar jobbet börja där en vanlig behandling tar slut. Det betyder att jag kan till exempel hjälpa till när man har ett djur som är rädd, orolig. Kanske för åskväder, skott, bilresor, främmande människor eller andra djur. Jag tar gärna hand om katter som kissar utanför lådan eller har återkommande urinvägsbesvär. Det går också bra att ta kontakt med mig om du upplever att ditt djur har tvångsbeteenden eller tecken på demens. Oftast brukar jag förklara att en beteendeutredning kräver tid och tålamod, då psykiska bekymmer kan sitta djupt inpräglade. Efter man har ställt en diagnos lägger man upp en tränings- och behandlingsplan, då träningen är ännu viktigare än en eventuell medicinering. Utöver en klassisk beteendeutredning erbjuder jag dessutom något som kallas för medical training. Det har till syftet att man tränar låtsasbesök hos veterinären för att minska stressnivån för både ägaren och djuret. Speciellt djur som är rädda för att åka bil eller är stickrädda kan ha nytta av det. I Värmlands och Örebro län har jag möjlighet att komma hem till dig för ett hembesök och grundig analysering av vad som kan vara orsaken till djurets oönskat beteende. Bor du längre bort så kan vi i vissa fall ordna videomöten. Djuret behöver då alltid vara utrett av din lokala veterinär innan och det går bra att din veterinär får guidning i ditt fall om så önskas. Att ta farväl av sin älskade vän är alltid tungt. Därför försöker jag att underlätta den sista stunden i och med att jag kommer hem till dig. Jag har möjlighet att ta hand om ditt djur så att du kan känna dig bra omhändertagen utan att behöva lämna huset. Det går lättast att nå mig via sms på 072-5672-548 eller e-mail victoria@buvet.se. Jag ser fram emot att höra av dig. Välkommen!